Hjärnan och hjärnsäckens anatomi. Hjärnan är ett viktigt organ i kroppen tillsammans med många andra. Det är även en del av kroppens nervsystem, då det tar emot information från kroppens sinnesorgan. All information som vår kropp tar ifrån, både inifrån och utifrån behandlas och bearbetas i hjärnan. Det är hjärnan som skickar ut signaler till kroppen och berättar vad den ska göra. Om det är att lyfta en arm, ducka för en skylt eller bara gå några steg framåt. Samtidigt har hjärnan koll på vad alla kroppens organ ska göra och skickar även signaler till dem. Hjärnan lagrar även information, det som vi kallar minnen. Hos en vuxen människa så väger hjärnan mellan 1,2 till 1,4 kilo. Det består av ungefär 100 miljarder nerver. Men hjärnan är inte bara hjärnan, utan består faktiskt av flera olika delar. De här delarna kallas storhjärnan, mellanhjärnan, hjärnstammen och lillhjärnan. Storhjärnan består av två hjärnhalvor som sitter ihop via hjärnbalken. Den yttersta delen av storhjärnan kallas för hjärnbalken. Hjärnbalken delas sedan i sin tur in i fyra olika delar på respektive halva av storhjärnan. Dessa delar kallas lober. Mer specifikt så kallas de pannlob, tinningslob, gästlob och nacklob. I dessa lober så finns det centrum för olika funktioner i hjärnan. Nackloben till exempel är centrum för synen. Därför kan synen försvinna om man slår i bakhuvudet tillräckligt hårt. Mellanhjärnan är delen av hjärnan som ser till att kroppens inre miljö inte förändras för mycket. Mellanhjärnan styr hunger och törst och ser på så sätt till att cellerna som vår kropp består av får tillräckligt mycket vätska och näring. Någonting annat mellanhjärnan styr över är kroppstemperaturen. Feber över köld regleras av mellanhjärnan som försöker ge kroppen en jämn temperatur. Hjärnstammen består av tre delar. Men mitthjärnan som styr bland annat ögonens muskler. Dessutom styr mitthjärnan reflexer som bygger på hörsel och synintryck. Den andra delen är hjärnbryggan som binder samman storhjärnan och lillhjärnan. Denna del skickar information om kroppens rörelser från storhjärnan till lillhjärnan. Den tredje och sista delen är den förlängda märgen. Denna del går i så kallade nervbanor med signaler från kroppens sinnesorgan till hjärnan. Dessutom förmedlar den signaler från hjärnan till kroppens muskler på samma sätt. Den förlängda ryggmärgen styr det automatiska i kroppen. Det som inte påverkar med vilja, till exempel andning och puls. Lillhjärnan är den fjärde och sista delen av hjärnan. Den ligger under den bakre delen av storhjärnan. Från lillhjärnan styrs bland annat balans och muskelrörelser. Detta som svar på känselintryck. Reflexen att dra bort handen från en varm platta styrs till exempel av lillhjärnan och även konsten att kunna gå på en stenig skogsväg utan att ramla. Sjukdomar som finns i hjärnan. Nu är det så att även om hjärnan ligger skyddad innanför skallbenet så är den inte helt osårbar. Det finns många sjukdomar som kan påverka vår hjärna och minska dess kapacitet till att slutföra alla sina uppgifter. Som exempel kan man ta stroke. Stroke är en av många sjukdomar som kan påverka hjärnan på ett negativt sätt. En stroke kommer plötsligt och kallas även för slaganfall. Det som händer är att en begränsad del av hjärnan skadas. Många tror att stroke endast är en sort, men det finns två olika sorters stroke. Hjärninfarkt och hjärnblödning. Det vanligaste är hjärninfarkt. När det händer så dör en bit av hjärnvävnaden. Ett antal celler alltså. Anledningen till detta är att en blodpropp har fastnat i ett av blodkärlen och gör att blodet inte kan komma fram. Området dit blodet inte når dör, eftersom att det inte får något syre och avfallsprodukterna kan inte transporteras bort. En annan variant är hjärnblödning. Det är precis som det låter. Ett blodkärl i hjärnan brister och det blöder alltså inuti. I. Hjärnkärlen skadas då av att blodet läcker ut. Varje år så drabbas ungefär 30 000 personer i Sverige av stroke. Det som drabbas är ungefär 75 år gamla. Ålderförkalkning eller hjärtsjukdomar kan öka riskerna för att drabbas av stroke. Drabbas man blir den som drabbas oftast förlamad eller försvagad i ena halvan av kroppen. Man kan även få svårigheter med att tala eller förstå. När det gäller stroke så är tid otroligt viktigt. Under de första timmarna kan cellerna i hjärnan fortfarande räddas.
De som drabbas av en stroke kan oftast bli friska, men det krävs lång träning. I värsta fall kan ett strokeanfall leda till döden. Det är Sveriges tredje mest dödliga sjukdom efter hjärtsjukdom och cancer. Människa vs maskin. På tal om något helt annat. Något som människan är mycket intresserad av att laga är trasiga saker. Detta gäller då även förstås människokroppen. Kan man ersätta den delen i hjärnan som dör under en stroke? Många filmer idag visar något som kallas cyborgs. Människor som fått delar av sin kropp ersatta med maskindelar, elektronik. Det är något som alltid har räknats som framtiden, med stora bokstäver. Men det många inte vet är att framtiden är närmare än vi tror. Idag försöker forskare att ge människan konstgjorda muskler, sensorer för syn och rörliga ansiktsproteser. Men det slutar inte där. Just nu arbetar forskarna med att framställa en enkel hjärnprotes. Med laboratorieförsök har amerikanska forskare fått elektronik att ersätta skadade delar i hjärnan. Detta har inte testats på människor än, utan det är fortfarande i formen av en prototyp i en mushjärna som är utanför själva kroppen. Men det här enorma framsteget är ett framsteg hur som helst. Forskarna siktar på att ersätta de delar i hjärnan som dör, till exempel i stroke. Det är redan utvecklat ett system som kan läsa signaler från frisk hjärnvävnad och sedan bearbeta dessa uppgifter och skicka dem vidare till nästa område i hjärnan. Det betyder att det kan ersätta skadad hjärnvävnad med elektronik. Cyborgsmänniskans tid är med andra ord närmare än vi tror. Framtiden är inte längre lika mycket framtid, utan mer runt hörnet.